Tommy Nilssons hjärtskärande ord om sista mötet med Lasse. In i det sista fanns jargongen kvar mellan Tommy Nilsson och gamle svärfar Lasse Berghagen. Artisten och låtskrivaren Tommy Nilsson slog igenom som soloartist 1987 med låten Allt som jag känner. Därefter följde låtar som En dag, Dina färger var blå och Öppna din dörr som kommit att bli riktiga svenska klassiker. Någon annan som inte var främmande för skapandet av många svenska klassiker var vår folkkäre man i blå kavaj, Lasse Berghagen. Utöver relationen till musiken hade Nilsson och Berghagen ytterligare ett nära band. Under 15 års tid var Tommy gift med Malin Berghagen, vilket gjorde Lasse till Tommys svärfar och morfar till två av hans barn. Missa Berghagens begravning. Den 19 oktober somnade allas vår allsångsledare och teddybjörn Lasse Berghagen in efter en tids sjukdom. Den 20 november är det dags för hans begravning som kommer hållas i Hedvig Eleonora kyrka i Stockholm. Till många stora förvåning kommer Tommy Nilsson inte närvara. Jag kan tyvärr inte närvara vid begravningen för vi är ute och spelar då, säger han till Expressen. Tommy kommer att befinna sig på julturné i Asmundstorp tillsammans med musikerna Marcus Obeda och Magnus Johansson. Han funderade på att ställa in konserten och komma på begravningen men slogs sen av tanken som fick honom att ändra sig. Så hör jag hans röst, nej för fan, ett jobb är ett jobb, det här med, the show must go on, liksom. Så var ju verkligen både Barbro och han. Så jag jobbar på så kanske vi sjunger någon extra låt just den kvällen, säger Tommy Nilsson. Tommy Nilsson till Berghagen, om du inte vaknar. Under Berghagens sista tid var Tommy en av dem som fick möjligheten att besöka honom vid sjukhussängen. Även om hela familjen hoppades på att Lasse skulle bli bättre var de ändå förberedda på vad som skulle ske. Det var fint att känna att jag ändå var där och sa hej då, liksom. Det var inget samtal. Jag hotade med att skriva om hans låtar. Jag sa, om du inte vaknar nu så skriver jag om dina låtar. Det var en sån relation vi hade, förklarar Tommy Nilsson. Han förklarar vidare att sorgeprocessen stundtals varit svår eftersom den delats med hela svenska folket men sammanfattade ändå som att det gått bra. Sen var han ju morfar till två av mina barn. Det är klart att man vill se till att de också klarar av det. Det har gått bra ändå, säger Nilsson.